Välkommen till Brrrr Game. Jag ska öppna case. Mufferman. Mayday. Aha. Jag är här. Så mina bananvänner. Nu kör vi. Vad är det för cases vi ska öppna? Ja, det är hemlig smittmål. Aha. Jag får jävla skit. Jag säger vad det är för cases. Det är det här, bror. Det är det här. Värsta jag har varit med om. Så här dåliga saker. Oh fucking god. För helvete. Jaha. Bara skit. Sista. För helvete! Ja, jag vet mig till mig det här för helvete. Nu kör vi. Oh fucking god. OMG. Alltså, oh fucking shit, jag ska kunna bullshit, jävlar. Sista lådan pannan. Kung är det lite kung. Okej, dags att knulla spelet. Det här var för idag.